Emma Lund heter jag, spelar fotboll i Vittsjö GK, är 29 år gammal. Hur kom det sig att du började spela fotboll? Kan du berätta lite om din fotbollsbakgrund? Jag har alltid haft ett väldigt stort intresse. Jag har 4 bröder och en pappa som var väldigt intresserad. Och, det blev så. Så fortsatte det så sen. Var det fotboll, bara fotboll, fotboll, fotboll? Eller fanns det... Fotboll och innebandy höll jag på med fram tills jag var 14 år. Vad var det som gjorde att det blev fotboll? Det ansågs av mina anhöriga eller mina nära och kära att det var en större idrott. Så att, det var de som valde. Det skulle bli så. Var det så, alltså, var du tävlingsinriktad från dag ett eller hur? Jag har mest spelat för att jag tycker att det är väldigt kul. Jag är inte jättefotbollsintresserad överlag och tittar mycket fotboll och sådana saker. Utan jag har bara haft det väldigt roligt. Och tävlingsinriktad tror jag, det var jag nog inte heller jättemycket. Utan jag hade kul helt enkelt. Men fanns det något sådär när du tittar tillbaka, något tillfälle där du kände att oj, det här är något som jag är väldigt bra på och som jag passar för? För du spelar ändå på högsta nivå nu. Nej, men jag har varit duktig ända sedan jag var liten och säkert därför också som jag tyckte att det var så kul. Gjorde mycket mål och sådana saker som liten och det är väl det som är roligt då. Så jag visste att ganska tidigt att jag var duktig och jag tror att där föddes också glädjen för det hela. Var det bara på planen eller har det runt omkring också spelat mycket in liksom när du... Jag tänker på kompisar och sådana saker. Jag tror att det kom nog mer när jag blev äldre, sådana saker. När jag var liten, det var nog bara glädjen till idrotten, till själva... Jag fick göra någonting som jag var duktig på och jag fick vara någon. Så. Finns det liksom en personlig egenskap som du tror har varit viktig för att du har blivit så framgångsrik som du är? Jag är nog rätt envis och det tror jag har hjälpt till på många olika sätt. Vilket gör att du aldrig ger upp eller att du hela tiden strävar efter att bli bättre? Eller hur? Att jag tar mina egna vägar och det har absolut inte alltid varit de bästa, men på något sätt så har det blivit bra i alla fall. Jag tänkte komma till det senare. När man tittar på ditt CV så har du väldigt många klubbar på nästan en klubb per år. Jag tror det är 10 eller 11 eller något sånt här. Ja, eller jag har ju bytt fram och tillbaka då. Jag tror inte jag har så många. Nej, precis, vid olika tillfällen. Men vad är det som har liksom, är du en rastlös själ eller? Ja, det är mycket möjligt att ge det också. Men däremot så, Stockholmslagen har ju inte alltid varit i damallsvenskan samma år. Och vill du spela på den högsta nivån så har du bytt. Och sen är det så att ekonomi i damallsvenskan har ju också varierat väldigt mycket. Och vill du kunna träna mer och så, och man säger att pengar spelar inte alltid roll, men det gör det. Och sen så har det med att göra också att jag har haft personer i min närhet som har bytt klubbar och tränare och sådana. Att jag har känt en stor trygghet så att jag har bytt med dem också. Ja. Du har varit på ett utlandsäventyr också, stämmer det? Liverpool? Ja, i Norge ett halvår och sen Liverpool. Ja, hur var det? Det var jätteroligt. Det var väldigt annorlunda fotboll jämfört med Sverige. Ja, men det var kul. Sen så mådde ju jag inte jättebra i min kropp, så att säga. Men ja, fotbollen var rolig. Ja, kan du berätta? Jag fick ju min MS-diagnos då februari året efter. Och sista 3 åren innan jag fick den så mådde jag ju inte bra. Och sista året då väldigt dåligt till och från. Hur har det påverkat? Alltså bara... Stretar du på fast din kropp sa att nej, men du, det här... Man gör ju det. Jag gjorde det för att jag var inne och kollade mig så många gånger och allting såg bra ut och blodprover såg bra ut och så vidare. Och säger doktorer och läkare och alla att allt är bra, då lyssnar man på det. Sen sista året visste jag att det är någonting som är fel. Och jag kommer få veta vad snart. Men jag väntade väl på när ungefär. Och att det blev ju värre och värre. Hur reagerade du när du fick diagnosen? Var det liksom en lättnad att äntligen få reda på det, eller var det? Direkt var det inte en lättnad, för då var jag rädd, för jag visste inte riktigt vad det var. Så jag hade väldigt dåliga bilder av det lilla jag visste om just ordet MS. Då. Men sen så tog väl 2-3 timmar, sen började jag känna en väldigt lättnad över att jag har inte haft fel. Och alla som har sagt tvärt emot vad jag har sagt, de har haft fel. Och
För det var ju så mycket som kom tillbaka till en psyke, att man hade inte karaktär och jag sov inte riktigt och jag åt inte och jag var hypokondriker eller jag var kanske hade psykiska sjukdomar och så vidare. Så att ja, lättnaden kom ju sen efter ett tag, väldigt snabbt. Och sen, alltså relaterat till fotbollen. Jag har dålig koll själv på MS och liksom hur det uttrycker sig, men du spelar ju på absolut högsta elitnivå. Mm. Måste du anpassa dig eller kan du liksom... Mm. Jag har inte samma energi och samma återhämtningsförmåga och vissa grejer är ju försämrade jämfört med innan. Inte sista året innan jag fick diagnos, men åren innan. Framförallt så är det, jag måste ju anpassa lite hur jag väljer mina dagar och jag har inte samma energi som jag borde ha haft, som friska människor har, så att jag behöver en extra vila och så vidare, och tar jag slut på mig ordentligt så är min återhämtning, den tar ju längre tid och så vidare. Så det är samma sak, är jag sjuk så kan jag få stumma ben av en förkylning istället för att det bara sätter sig i, ja, som en vanlig förkylning, så kan jag få gamla MS-skov som påminns. Sen försvinner det, men det tar ju ett tag tills jag känner mig fräsch igen. Men är det den här, tror du, envisheten som du har att tacka lite? Ja, kanske lite dum också. Nej, men jag... Jo, det är det säkert. Men sen så finns det så himla bra läkemedel. Och sen tror jag, eftersom att jag mådde så dåligt så många år och fram och tillbaks inte kunde prestera och jag var med i landslagshem och så vidare för att jag gjorde vissa. Jag var väldigt bra när jag var bra, men sen mina dalar till slut blev för låga. Och jag tror att just att jag har känt det här att må så dåligt som jag mådde och jag var så trött och så vidare, då tror jag att det är det som gör nu att jag kan pusha mig själv och att jag kan ändå, jag mår ju bra idag. Så vad spelar det för roll om du benen är lite stumma eller pirrar lite? Eller, det är inte hela världen, jag mår ju bra i alla fall. Har fotbollen till och med alltså spelat en viktig roll i det här bearbetandet av... Ja, men framförallt att jag kunde fortsätta, även om jag knappt kunde springa. Jag kunde inte ta en maxlöpning första året och jag var på att snubbla om kull när jag fick en passning. Men bara att jag... För det första så kunde jag dölja det för allihopa. Eftersom jag fortsatte som vanligt så kunde jag ju dölja att jag var sjuk, och det ville jag ju. Så för det första hjälpte det ju så, och för det andra så fick jag ju ha kvar min identitet att jag var fotbollsspelare och högpresterande. Så att ja, det var nog jätteviktigt, tror jag. Hur ser du på din roll som förebild? Alltså kanske inte bara med tanke på MS, men det här att övervinna hinder och... Jag tror inte att jag reflekterar så mycket över det, mer än att när jag gör såna här saker som nu, att jag sitter och pratar med, och det blir offentligt, så jag får ju varje gång meddelanden från folk, från föräldrar eller från anhöriga eller folk som precis har fått MS eller till och med andra sjukdomar, där de på något sätt känner någonting positivt av bara att jag pratar om det och så vidare. Så att då får man ju ändå en sån här boost att ja, men det är värt att prata om det. Även om jag själv kan tycka att det kanske är lite tjatigt. Jag har inget problem med att prata om det, men jag kan väl känna så här, fan, tröttna inte folk. Jag har ju sagt mitt liksom. Är det verkligen intressant? Men det är ju det tydligen. Nu spelar du i Vittsjö som är känt och beryktat för en speciell anda och sådär. Är det något du har känt av, alltså om vi tänker bort sjukdomen, men bara att spela i den här föreningen, du som har spelat i många andra föreningar? Ja, men det är ju speciellt, och framförallt att den här anläggningen, att vi har det här lilla, det är inte många andra här, det är lilla Vittsjö och det är folket runt omkring, det är sådana som nästan kommer ner och känner spelarna och så vidare, så att det är klart att det är skillnad från att spela i en stor klubb och så vidare, det är det. Är det skillnad även, alltså rent fotbollsmässigt, finns det bättre förutsättningar att få ut mer av sin kvalitet liksom på ett sånt här ställe, eller? Det vet jag inte riktigt. Det beror ju på från lag till lag, duktiga spelare och alla sådana här saker, men det är klart att det är jättebra förutsättningar att kunna komma hit och bara fokusera på sin fotboll. Så att förutsättningarna här är ju väldigt bra, det är de. Men har du landat här, eller hur känns det? Är det bara ett stopp på vägen och så är du sugen på att söka dig vidare, eller hur? Just, du tänker fotbollsmässigt nu. Jag vet ju inte. Jag har ju, sen jag fick diagnosen, då först var det så att jag hade ju målat, okej, men jag ska lyckas få kunna springa och jag ska bara spela fotboll. Sen helt plötsligt så
gick det och sen så tog jag en startplats och sen så gjorde jag en väldigt bra höst förra året. Så hela tiden så förändras ju tankarna om framtiden och så vidare. Så jag vet faktiskt inte. Jag har just nu, jag har inte spelat mycket nu under våren. Jag gjorde en operation på underfoten i november, sen har jag haft influensan och jag har varit sjuk. Det har varit så mycket. Jag har väl inte riktigt kommit upp i den standarden jag var i höstas. Så att jag väntar väl på att få chansen att kunna prestera och sen så får jag se efter den här hösten då vad som händer då. Vad mina tankar. Ja, har du någon dröm eller målsättning så där som finns eller är det? Nej, jag har väl nått mina mål på något sätt. Målet efter MS var att jag skulle kunna spela allsvensk fotboll. Så att, sen är jag ju 29, jag är inte så ung. Är du engagerad i någonting utanför fotbollen förutom? Nej, det är jag inte. Jag håller ju på och pluggar just nu och så vidare. Så att det är mycket fokus på att bara göra klart det. Ja. Vad läser du till? Jag läser upp massa betyg för att komma in på rätt utbildningar. Så att jag var inte den flitigaste i gymnasiet. Men hur ser du, alltså, hur ser du på din roll som förebild då? Den enda gången jag tänker på att jag faktiskt är en förebild det är ju när folk skriver till mig. Och jag svarar ofta, eller i princip alltid, för att jag känner att jag kan ge någonting. Så jag vet inte riktigt hur jag... I vardagen... Liksom för du har ändå gjort en resa som kanske inte så många har gjort. Det kanske många som hade slutat. Och jag vet inte vad som är rätt för alla heller. Det här blev ju rätt för mig. Sen finns det de som mår väldigt mycket sämre eller de som... Kanske det tar mer psykiskt på och så vidare behöver annan hjälp. Men för mig var det ju här väldigt rätt. Och jag pratade med en tjej, en fotbollsspelare som är 17 år. Som har fått MS. Och där känner jag väl att vi kan bolla lite. Och jag kan tipsa om vad jag tycker och sådana saker. Men annars är det så individuellt med allas olika liv. Och hur alla mår av sjukdomen och så vidare. Sen har ju jag haft tur med att det jag hade när jag mådde som sämst, de här, jag kunde ju knappt gå upp för trappor, det har ju i princip försvunnit. Och så bra har ju inte alla det. Så att det är lite svårt det där tycker jag. Men har du fått det att växa som människa också? Ja, men det tror jag. Det tror jag. Framförallt är jag väl gladare. Inte att jag har en diagnos såklart, det är en sorg såklart. Men däremot så att jag får känna att jag mår bra. Och är det någonting som inte funkar så vet jag varför. Och så vidare. Så att jag har väl blivit en lite tryggare människa i mig själv, tror jag. Nu är det så att OBOS går in med 40 miljoner kronor i damallsvenskan. För att liksom höja nivån och visa att man menar allvar. Om du fick vara med och bestämma lite vad man skulle lägga de här pengarna på. Finns det något sådär som du tycker att ja, men det här skulle behöva lite stöttning? Men det är väl i så fall att göra publicitet och reklam på något sätt. Jag vet inte, jag har inga konkreta svar på hur, men för att vi vet ju att när det blir publicitet och man når ut till folk så kommer folk på matcherna och det blir större intresse. Man lanserar samtidigt det här projektet som gör att vi sitter här nu som kallas Alla bidrar, där man lyfter fram både bredden och spetsen och det engagemang som finns inom svensk damfotboll från ideella krafter fram till stjärnor som du själv. Finns det någon sådär under din fotbollsresa ideellt arbetande som du liksom såhär, ah, just det, hon eller han liksom, som har påverkat? Jag har ju en lagledare i AIK när jag spelade där som jobbade ideellt, Mona Enander, som jag är jättebra vän med idag fortfarande. Det är ingen som jag tog tips fotbollsmässigt av överhuvudtaget, men hon var ju helt fantastisk på alla andra plan. Och en jättetrygghet. Och för att det var under många... Jag var med henne i 2 år där. Och under de 2 åren mådde jag inte bra. Jag visste inte varför, men mådde inte bra. Och hon var en stor trygghet. Och var ett bollplank. För alla tjejer där egentligen. Sen har jag en väldigt bra relation med henne fortfarande. Vad skulle du ge ditt 15-åriga jag för råd? Jag skulle säga... Ta den hjälpen som folk vill ge dig. Och... Sen då, vad skulle du ge unga fotbollstjejer som vill nå lika långt som du har gjort för tips? Jag skulle säga till dem samma sak, att det finns väldigt många mentorer och så vidare. Man kan ta hjälp. För mig var det mycket så att jag mådde inte bra på sidan av fotbollen. Hade jag
tagit den hjälpen som jag vet fanns och som folk erbjöd, då hade jag mått bättre på sidan av och kunnat ta ytterligare kliv snabbare än vad jag gjorde.